Hej! Var har du lärt dig det här? Vem har lärt dig det här? Vem har hjälpt dig göra musiken? Vem har gjort det här tracket? Det är ju jättegrymt. Det var jag. Det var du. Har du gjort det själv? Nej, pappa då. Eller, det är pappa. Har du pappa här? Ja, det är jag, pappa här. Har du pappa här? Ja. Ja, men titta, där är ju pappa. Tjena, tjena. Vilken fantastisk son du har. Det är helt otroligt. Hur har ni utvecklat det här tillsammans? Det är så att Osman har varit ganska sjukt. Så han blev hjärtopererad 3 gånger, du vet. Så, du vet, vi har varit ganska mycket på sjukhus. Så när han var bebis, musiken var något som lugnade ner han. Så fick han typ vara lugn, du vet, när han mådde dåligt. Så fortsatte vi bara med musik, så det blev så. Det här är helt fantastiskt. Det finns inga ord som kan beskriva sorgen man känner över att se sin son så sjuk. Alltså min bakgrund, den har varit knas. Vet. Jag har gjort ganska dåliga saker och jag valde mycket dåliga val i livet. Jag känner att jag var tvungen att ändra mitt liv när jag fick Osman. Det var svåra tider. Det var mycket medicin och mycket prover. Men Osman är riktig fighter. Det är han verkligen. Hur har det gått? Ja, det har gått bra nu. Han har gjort en 3-stegsoperation, så han mår bra nu. Ja, men det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Det är bra. Ja, han är bra nu. Ja, jag tror han är så bra!